Alltså de skjuter in och smoke. Nej, håll lite norr, håll lite norr, håll lite norr. Nice, ändå. En Kev, en Kev. Pusha inte mycket, pusha inte mycket. Jakob, håll lite oss. Ja, jag vet, jag stannar. Jag är safe, pusha lite norr, pusha lite. Jag är safe, jag är safe här, jag är safe här. Jag försöker få, jag är safe här. En hjälp, en hjälp. Molly. Jag smokar här uppe på berget. En brinner. Jag är safe, jag är safe. Jag är också safe. Jag är inte safe. Han är bakom Treeline. En till, samma Treeline. Squish igen på honom. Ja. Han dog. Ja. Det är mer så små. Ja, jag är risig. En till höger. Bakom stenen, bakom stenen. Jag är jättebra. Vart är de? Bara jämt med det. Ännu bakom stenen. Vilken sten? Där. Framför dig där. Ja, där. Död. Nice. Bra. Det är mer folk uppe på Southwest. Nej, de är Northwest, West. Northwest, okej. Jag blir insta 2 tappad. Det är Klim. Jag blir insta 2 tappad. Det är Klim. Det är två lag kvar då. Jag är jättedå. Inte dö, inte dö. En flankar, en flankar höger. En har flankat höger vid Liljaskrop. Ja, jag ser dem. Jag smakar dem. Tre skurskill, tre skurskill. Flanka vänster, flanka vänster. Vid stenen, tre skurskill. Hjälp honom. Jag hade många nades, Jag kör med, pusha, lyfta kom. Vi måste flanka dem. Du dödar han här uppe. Jag blir träffad från andra vinkel. Stanna här, Rit, stanna här, låt dem andra flanka, stanna här. Där då. Smoke, ändå. Åh! Back shift, stena. Håll i. Jag blev nejdad, bra alltså. Make shift on. Nej, du måste ta hit på spot. Rit. Han flankar dem. Han flankar höger, han flankar höger. Ni måste döda han till höger. Han springer bort. Han springer. Hila Jakob. Jag försöker. Jag är inte safe här. Men han är close. Höger. Det är vinklad. Jag behöver make sure. Ta vänster flank så vinner ni. Döda ner till vänster eller? Ja. Ja, bra. Ah, nej då. Jag är safe. Ni måste smoka eller något. Ni måste smoka. De kommer nejda ni alla död. Ni måste smoka och springa. Få angles nu. Du måste röra dig upp. Fickas järn. Ta det spinnen. Eller ta det. Bra. Softa där. Molla nejda. De är höger. Ja. Stanna här. En dog. En vid tre. Var healer upp, Ritz. Jag har det. Du är one hit, Ritz. Du är one hit. Han är där, Ritz. Han är där. Flashar. Han flashar. Han är vit. Han är där, han är död. Han har två. Han är ett OP. Flasha igen. Let's go! GG boys. Let's go! Larsen! Again! Again, Larsen! GG! Fuck you, Larsen! My god, fuck time! GG, bro. 19 kills. Fy fan vad...